Välkommen till kvällsandakt denna helg när vi firar den tredje söndagen i fastan. Och temat är kampen mot ondskan. Vi ber tillsammans. Gud, du som är vår tillflykt när ondska och vanmakt drabbar oss. Vi ber om vishet, läkedom, mod och styrka att i ditt namn bekämpa det onda och tro på dina möjligheter. I Jesu namn. Amen. Lyssnar till dagens episteltext från Efesierbrevet. Ta Gud till föredöme som hans älskade barn. Lev i kärlek, så som Kristus har älskat oss och utlämnat sig själv för vår skull som en offergåva. Ett välluktande då offer åt Gud. Otukt och annan orenhet eller själviskhet får inte ens komma på tal bland er. Det anstår inte det heliga. Inte heller oanständighet och tanklöshet eller lättsinnigt tal, sådant passar sig inte. Utan bara tacksägelse till Gud. Ni vet mycket väl att ingen kan få del av Kristi eller Guds rike om han är otuktig eller oren eller självisk, alltså avgudadyrkare. Låt ingen lura er med tomma ord. Det är sådant som drar Guds vrede över olydandens människor, har därför ingenting med dem att göra. En gång var ni mörker, men i Herren har ni nu blivit ljus. Lev som ljusets barn. Ljuset bär frukt överallt där det finns godhet och rättfärdighet och sanning. Amen. Texten idag handlar väldigt mycket om att inte göra. Du får inte passa dig. Gud tycker inte om sånt. Hela den här gamla syndakatalogen. Gud vill inte. Uppför dig. Händerna på täcket. Gud ser allt. Otukt vill han inte ha. Och fy, hemskt. Och det kan man ju koncentrera sig på om man vill.
Men det står också att Gud vill ha kärlek. Det står att vi ska leva i kärlek. Och det tror jag att det är vi ska ta fasta på. Vi ska inte ta fasta på allt det där vi inte ska. Att vi inte får vara ska vara själviska. Att vi måste tänka på vad vi säger. För det sånt klarar inte jag av. Men att öva sig att leva i kärlek. Att öva sig att leva för varandra. Att ta hand om varandra. Att älska varandra. Att bry sig om varandra. Det är kampen mot ondskan. Ondskan är själviskhet. Och att tro att jag och mitt framför allt. Men att öva sig i kärlek. Att öva sig att bry sig om varandra. Det är det vi ska göra. Det är det som kampen mot ondskan är. För om det finns en ond makt, så avskyr den onda makten osjälviskhet. Den onda makten avskyr när vi visar varandra omsorg och sätter någon annan högre än mig, än oss själva. Lev i kärlek. Det brukar jag ofta säga till mina brudpar i mitt tal till dem. Lev kärlek. Kärlek ska inte betalas. Kärlek ska levas. Och det är så vi bekämpar själviskhet och ondska. Amen. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.